Va? Jag är live tror jag. Jag vet inte. Tryck på skärmen för att komma åt. Det här ser lite annorlunda ut än vad det brukar vara. Vänta. Vad har hänt? Ha, hej, hej Lippet. Skärmen ser lite annorlunda ut mot vad den brukar se ut. Så jag blir lite så här, va, va, va? Hör ni mig bra? Säg till om ni... Och så ska jag komma... Kan jag komma? Aha, okej. Okay. Så där kommer jag åt saker. Okej, okay, det har hänt grejer, tydligen. Och så, bonjour Sauvignon Rick. Hej! Du har vinkat till... Hej och jag har varit och tittat på den här föreställningen. Min vän fascisten. Och på Playhouse Teater. Och gästat av Musikallerian heter de. Jag vet inte om jag måste ha glasögon på mig. Det här är alldeles för viktigt. Alldeles för viktigt. Artisterian. Artisterian har gjort den. Och de gjorde den. Hej allihopa. Hej Elias. Hej Maja. Jag tänkte jag skulle sitta och prata lite om min vän fascisten som jag precis har sett. Jag borde nästan ha liksom, du vet, ah, eller sådär. Jag borde nästan ha lite, liksom att det ligger inne i, kan man göra så? Okej, nu får ni vara med här. Nej, jag vågar inte. Nej, det är alldeles viktigt, jag får göra en annan gång. Det är alldeles viktigt det här. Jag har sett föreställningen, jag tyckte väldigt, väldigt mycket om den. Jag tycker att den som har skrivit texterna och musiken är jättebra. Texterna är, nu ska vi se här, man skriver bla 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 bla. Text och manus, Claes Abrahamsson. Hans, Claes Abrahamssons texter, sångtexter, fantastiskt. Hans manus, nja, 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 nja. Musik och manus, Erik Gedeon. Ah, så att Claes Abrahamsson och Erik Gedeons manus, för musiken och texten var väldigt bra. Men manuset är lite så här. Det handlar om ett gäng, det handlar om barnen i Bullerbyn som ska ha en kräftskiva. Nästan alla är där. Några är inte där. Och några till är där istället för sådär. Så men det handlar liksom om det helsvenska, det trygga Sverige. De träffas där och alla har lite politiska inställningar, de grälar, de har sig. Det är väldigt schysst skrivet. Det är nästan skrivet lite som en revy. Och jag tror att de har gjort så... Sauvignon Rick is speaking Swedish. Fantastic. Jag skulle stanna men jag skulle inte kunna ett ord. Perfect Swedish. Hej då. Goodbye. Sleep well. See you tomorrow, Rick. Yeah, because tomorrow's New Year's Day. Hej då, Rick. Vad skulle jag säga om det då? Jo, att i alla fall så grälar de lite grann. Och det är väldigt... musikstilarna är liksom som att de har tänkt att nu så ska vi... Hallå Nina. Yes, really, Rick. Det är som att... jag tycker att den här musikalen är bra. Jag tycker att texterna är bra. Men det känns också lite som ett projekt. Nu pratar jag grundmaterialet, inte uppsättningen. Grundmaterialet. Lite som att vi ska visa vad vi kan. Så nu gör vi det här för att visa att vi kan. Och de kan. Det är bara det att det är lite så här... all musik, musiken är lite all möjlig. Allting, det är som att visa att vi kan... Det är som att de har sökt jobb. Som det är ett späckjobb här. För det finns ingenting riktigt. Det är väldigt bra musik. Det håller ihop fint. Men det är verkligen lite sådär. Det spretar åt alla håll. Och. Jag vet inte om det gör det intressantare. Att de har tagit alla de här stilarna. Eller om de skulle kunna hålla sig till en viss stil. Och kanske göra varianter där. I alla fall. Till den här festen då. Och sångtexterna är fantastiskt bra. Det är inga... man är van att höra dåliga översättningar. Så att, och då är ju folk också det i en slags tvingad form när man översätter Sondheim till exempel. Så måste det ju vara, så här ska det vara och här är rimmet. När man själv skriver så klart man kan göra det. Men det är väldigt bra. Jag tycker nog att de är bäst i Sverige på att skriva sångtexter. Väldigt roliga. I alla fall till den här festen kommer plötsligt då när de håller på att gräla och så. Vilket, den biten är jätteintressant. Jag skulle gärna se att den utvecklades. Så kommer det plötsligt en nazist och då blir det akt liksom nummer två, fast det är inte aktbrott, men det, plötsligt blir det så här, ja, okej. Så då är de liksom, innan dess så har de liksom varit idéer allihopa, så plötsligt nu möter de en nazist. Och jag tror att den här kanske är skriven,
innan Moderaterna började jobba med SD. Så att det blir lite konstigt när liksom Moderaterna och nazisterna, och det blir lite luddigt, lite konstigt, lite man vet inte. I alla fall så kommer han där och det visar sig att han då inte alls är fantastiskt spelat av Rudolf Salmander. Som den här människan som stod på en torg, vad heter den filmen, när han bara stod på ett torg plötsligt och inte visste vem man var. Ja, jag stod och hörde där på ett torg. I alla fall, det blir lite konstigt när nazisten kommer in, för det blir plötsligt en annan slags föreställning. Det visar sig att han inte vet om att han är nazist, för att det är bara en kostym han har fått. Och så, jaha, bah, då har vi det. Okej. Sen vet man inte riktigt vad det handlar om. Festen fortsätter och de är lite så här betuttade i honom, och han är lite söt och han är lite god och han är lite gullig. Sen plötsligt får de för sig att de ska skapa ett pajasparti som alla får vara med i. Och sen visar det sig att alla har bara drivit med honom, nazisten. Och där blir det plötsligt en ny sak. För det är så här, varför drev de med honom? Jo, jag förstår inte varför de drev med honom. Jag förstår inte anledningen till att de drev med honom. Och det blir bara väldigt, de blir bara väldigt, väldigt elaka. Så när han sen i sin tur vänder och de blir helt förskräckta, så har de inga sympatier. Det är så här, ja, vad fan betedde ni så där för mot honom då? Får skylla er själva. Klart att ni driver ut honom. Jag trodde förut när jag såg den att det var så här att vi... Då gick jag liksom i mitt minne så här att de hade tagit avstånd från nazisten. Och för att jag tänkte den här parallellen att när man tar avstånd mot folk som inte har samma åsikt som du har. Liksom när man, där de inte får se, när man blockar dem från sina sociala medier eller vad det är för någonting. Så klart att då puttar man dem ju bara ännu mer åt det hållet istället för att visa dem att det här finns också. Och jag trodde det var det de gjorde, att de drev ut nazisten, men det visade sig att han är ju inte nazist. Så de gör honom till nazist. Detta om manuset som jag inte tycker så mycket om. Föreställningen, fantastisk. Den är väl värd att se. Den går inte så många dagar. Nu kommer jag inte ihåg, men jag ska titta på min lilla blogg. Jag har en blogg. Jag tror att det går 5 föreställningar. Ja, 30:e, det var idag, den 31:a, den 2:a, den 3:e och den 4:e. Så det är 4 föreställningar kvar som ni kan se. Och jag tycker absolut att den är värd att se. Välsjungen, välspelat, snyggt. Jättebra, tankvärd. Det är värt biljettpriset bara för att se Therese Andersson Lewis sitta när alla andra sjunger en sång som jag inte riktigt vet vad den handlar om. Så sitter hon vid sidan om på en chaiselong och dricker vin och blir bara fullare och fullare. Och hon är så... Det är en studie. Det är fantastiskt. Det är, vore det på film så skulle det nog vara Oscars nominering på rollen. Hon gör det fantastiskt. Sen kanske det är så att pjäsen inte... Jo, den föreställningen får en helt annan tyngd i och med hennes liksom... Hon spelar en moderat kvinna, snygg, men som dricker för mycket. Och hennes, hon har sin, som fick barn väldigt tidigt, hon har sin son med. Jävla bra, jättebra spelat. Men alla spelar väldigt bra. Speciellt också hennes son som heter någonting... nu ska vi se... Theodor Vennö. Ingen aning var han kommer ifrån. Han var med förra gången också. Fantastiskt. Känns väldigt ung. Alltså ser väldigt ung ut. Men känns väldigt driven och duktig. Och dansant. Sjunger bra. Spelar bra. Överlag måste jag säga att regin är fantastiskt bra. Därför att om man tog bort musiken. Ljudet. Filmade av det och tog bort. Så skulle du inte förstå att de sjunger. För det finns inte liksom att. Det är inte alls. Utan helt normalt. Agera som om det vore inget problem eller någonting. Musiken, nu ska vi se, som då leds av Johan Mörk. Jättebra, låter fantastiskt. Med 4 stycken, Johan Mörk, Tobias Johansson, Carl Emil Svensson och Jonathan Lind. Och de
Det låter väldigt bra. Det låter väldigt, väldigt, väldigt bra. Så jag tycker nog, tyvärr är det så att jag kan inte göra länkar på min minst en gång i veckan site. Jag vet inte varför, jag kan göra länkar på min vanliga sida. Men gå till, ska vi se deras sida. Artisterian Stockholm. Det är artisterianstholm.se. Och så kan ni fixa biljetter där, för jag tror att de kommer sälja slut snart. Det är väl värt ett besök, det är fantastiskt bra gjort. Jättefint teamwork, det är så välrepeterat och välkoreograferat och stämsången, alltihopa. Kläderna, scenografin, jättesnygga kläder, jättebra, tydliga typer, väldigt inspirerade. För mig så är det egentligen bara manuset som skulle behöva en kängare, för att det blir lite sådär, vad slutar det nu? Man vill att det ska sluta i någonting tänkvärt. Jag vet inte riktigt vad den tanken är. Vad det är jag ska tänka. För jag vet inte varför de var elaka mot honom. I alla fall, jag ska inte prata mer. Vilken föreställning är det jag pratar om? Jag pratar om Min vän fascisten. Som jag såg premiären på idag på Playhouse teater. Väldigt, väldigt bra. Manuset är problemet. Och, jo, regin tror jag också skulle vara... Det är Frida Berg som också spelar den kvinnliga huvudrollen. Jaha, du skulle dit idag. Ja, det var ju synd att du inte gick dit idag, där Stepp Molin. Känner nästan hela gänget. Jag känner också nästan hela gänget. Jo, Frida har regisserat och hon spelar kvinnliga roll i huvudrollen. Tror jag det är. Det är i alla fall hon som liksom har... stället, tror jag. Jag tror att hon är värdinnan. Jag tror faktiskt, hon gör ett jättebra jobb med de andra. Sen när hon själv ska in i smeten så är det som att det inte riktigt finns plats. Hon försvinner lite. Plus också att det kanske skulle vara så att vissa saker blir väldigt, väldigt otydliga. Den nazisten kommer in och sen så nazisten kommer dit och så känns det som att alla är betuttade och sen så Niklas Löjdmark då som spelar Nana Bullybanen, han är också gay, den här rollen. Nu outade jag Niklas Löjdmark, nej, rollen är gay och det känns som att Ruben och han får ihop det på något sätt. Ruben håller liksom på, när han så fort han sitter här så håller Ruben på och luktar, Ruben spelar alltså nazisten, håller på och luktar på honom och har sig, och han beter sig inte så mot någon annan, så man tänker, aha, han är gay, han är förälskad. Men sen plötsligt ur det blå så friar han till Frida. Och det har liksom inte funnits någonting innan dess, någonting, hon har lagt en filt med honom och kanske gjort någonting, men ingenting sånt. Så att det kanske hade behövts en människa som antingen att hon steg av och regisserade, eller att någon annan också satt och tittade och sa att det här blir lite konstigt, lite otydligt nu, för att det blir, man blir lite så här, jaha, han är bög, nazisten, och han blir en kär, han blir betuttad av honom, fast nu det blir, det är lite så där när någon inte har, jag vet, man flaggar för någonting och sen så blir ingenting. Och så sitter man som publik lite, what? Men varför flaggar de för det i sådana fall? Om det inte blev någonting. Nu ska jag tacka för mig. Jag ska sätta mig och skriva. Imorgon ska jag gå och se en nyårskonsert. Så tack allihopa som tittade. Och nu ska jag försöka göra en grej. Vänta. Nu, de sista. Åh, Martin, Karl Olof. Martin Karl Olof som just har gått med är du redan hemma, Martin? Är producenten till den här föreställningen? Väldigt bra producerande, måste jag säga. Snygga affischer hemma uppe på scenen idag. Ni kan se mina stories. Hej då, gott nytt år. Jag ska bara göra så här, försöka nu och se om jag kan lägga in ett foto. Hur gör man det? Man gör så här. Dela ett foto med. Okej. Ska vi se. Jag vill dela ett foto. Jag vill dela det här fotot. Haha! Och så dyker jag. Ser ni mig här uppe nu?
Martin, kan du se mig? Eller Luckpet, kan ni se mig i den här lilla rutan här? Nu? Här uppe? Och så ser ni den stora bilden där. Gör man det? Ja! Bra! Kan man göra den här större? Nej, man kan zooma men inte göra den större. Okej, okay. Tack från mig. Jag kan inte prata. Tack så mycket allihopa och gott nytt år. Jesus. Varför finns... Åh, de här är så jävla snygga, de här glasen. Hej, tack och gott nytt år. Ha, ba, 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 ba.